Då är jag på jakt efter dagens outfit. Jag har varit och spanat lite här och sett att Christian sitter här. Hej, Predin! Du, det ser ut som ett tivoli att man ska kasta bollar in här. Och vinner jag något då om de rasar? Ja, det kan du göra. Där, du kan få vinna och filma veckans outfit. Åh, tack så mycket! Om du träffar det där. Ja. Eller inte. Jag vågar inte skjuta ner dem. Jag tror det blir ett himla liv då. Men du får berätta ändå vad du har på dig idag. Okej, som du ser, jag vet inte om det syns att det är lite grisigt så här på golvet här. Jag vet inte om Men herregud, det är ju bara runt din plats det är så också. Ja, det är ganska rent överallt. Jag skäms lite, men det beror på mina skor. Så här klassiska vinterdojor liksom. Ja, bra kängor. Ja, sen har jag... Vad är det här då? G-Star eller? Ja, precis. Och sen har jag en riktig nördig t-shirt. Det här är från Capcom-spel Resident Evil 5. Åh, vad är det? Film eller spel Ja, eller det är ett vad? tv-spel Aha. som kom förra året. Ett av de bästa förra året. Oj då. Ja, det här är så typiskt jag. Jag brukar ju ha någon sån här gamer-t-shirt på mig. Alltid någon För du har läst konstig. min blogg, eller hur? Ja, Ja, absolut. precis. Då pratar Det jag. gör jag. Jo. Så, ja. Ja. Ska vi gå upp på kalsongdelen också? Så jag har långkalsonger eller sån här underställ på mig Oh, också. men titta. Ja, Ja. bara för att In på bara huden. det är inte så jättevarmt ute. Nej, det är ju inte det. Nej, det är typ det. Ska vi gå Jo. ännu tätare in på kroppen? Nej, men nu går vi tror Ja. jag. Hej då. Tack då.